Oj, nej men hejsan. Jag såg er visst inte där. Men ursäkta mig, jag satt ju och läste svenska psalmboken. Och min favorit är ju såklart... Förlåt mig, jag ska inte komma in på vad jag gillar för psalmböcker. Egentligen ska vi prata om den svenska kyrkan. Så ta på er ytterkläder, för nu ska vi nämligen ut på en promenad. Ja. Martin Luther, en teolog, en präst som kom att ha stor betydelse för det som är idag, den svenska kyrkan. Vad var det då som han gjorde för så länge sedan som hade så stor betydelse? Ja, det hörni, det ska vi ta reda på. Martin Luther kritiserade den katolska kyrkan genom att spika upp 95 stycken teser. En av dessa saker som han kritiserade var avlatsbreven. Avlatsbreven förr i tiden betyder att man köpte sin plats i himmelen. Detta tyckte Martin Luther inte om. Han tyckte att man skulle förtjäna sin plats i himlen. Luther ville att kyrkan skulle bli mer tillgänglig för folket. Han översatte Bibeln och bad präster att hålla sina gudstjänster inte bara på latin utan också faktiskt på det språk som folk talade. Han ville att kyrkan skulle finnas som ett stöd för allmänheten. Typiskt för svenska kyrkan är att den är folkligt förankrad. Det innebär att... Att om du skulle bli pappa och få barn så förmodligen ganska troligt, i alla fall om du bor på Tjörn eller överhuvudtaget, så väljer du, ja men det är klart att jag vill döpa mitt barn, för jag är förmodligen själv döpt, för det är väldigt många. Men jag vet inte om jag är troende, kanske man tänker, men det är en tradition att göra det, och jag känner att både jag och mitt barn ska med ett regelbundet mönster. Jag vet inte hur mycket du själv har varit i kyrkan eller konfirmerad, men just det här att gudstjänsten den inleds med psalm och med syndabekännelse, med textläsningar, med böner, med predikan, med trosbekännelse, med nattvard. Det följer ett mönster och du känner igen dig var du kommer, för det ser ungefär likadant ut. Det är nog också... Det man kallar också svenska kyrkan för en folkkyrka. Det är folkets kyrka. Vi har folkvalda, vi väljer ju in till kyrkoråd vanliga människor som får vara med. Ja. Alla får vara med. Ja. Tycker jag var en bred gemenskap. Det är alltid trevligt att säga. Man är välkommen. Ja, det tror jag. Ja, precis. Jo, men det... Och det finns... Dessutom så finns det utrymme för att tycka olika. Mm. Bland alltså, vad tycker svenska kyrkan om homosexuella? Vad tycker svenska kyrkan om skilsmässa? Vad tycker svenska... Det finns inte ett svar. I vår kyrka ryms det människor med olika tolkningar av vad Bibeln säger. Och det får finnas. Svenska kyrkan är inte bara rummet för de stora livshändelserna. Dop, konfirmation, ja, vigsel, begravning. Utan rymmer även vardagen i sig. Ja, viss verksamhet riktar sig till mer specifika målgrupper. Som exempelvis andakter på ålderdomshem, tjejfrukostar och barnverksamhet. Medan annan verksamhet, ja, den vänder sig mer till allmänheten. Som exempelvis kulturnatt och modevisning. Till och med samtalsgrupper. Och vi har faktiskt haft turen att vara med på en gudstjänst. Ja, då ser vi hur det går. Det är honom är det som lever, rör oss och är till.
Men vi fick också chansen att få prata med ett gift par som var där under gudstjänsten. Varför valde ni den svenska kyrkan? Ja, mina föräldrar har då alltid varit medlemmar i den svenska kyrkan. Och så det var på det sättet som jag kom med också, blev medlem. Men det var ju inte jag som valde svenska kyrkan, utan det var ju den som valde mig. Ja, alltså, så att det är svenska kyrkan, en så fin gemenskap, så att jag kunde, alltså, liksom när jag kom dit så tog de emot mig med öppna armar. De andra kyrkorna sa bara att det var för mycket av mig, så att ja, de tog emot mig. Svenska kyrkan är bra. Ja, okej. Men vad tycker ni om gudstjänsten? Ja, men fan, alltså det, ja, men jag gillar gudstjänsten, det är så mysigt, man kan liksom köra ihop sig och bara, liksom sitta ganska tajt så här, och bara mysa liksom, och lyssna på pressen när man pratar liksom. Ja, gudstjänsten är en trygg plats för mig. Där kan jag få förlåtelse för mina synder. Men älskling, du vet, alltså, det är ju, du är trygg med mig, eller hur? Ja, ja det är jag. Okej, men hur länge har ni trott på Gud då? Ja, jag har ju varit troende i hela mitt liv. Ja, jag blev inte troende förrän min lilla glasyrbakelse här visade mig vägen. Ja, ja, vilken tur. Jaha, ja. Okej. Men jag måste fråga igen. Hur länge har ni varit gifta? Ja, jag har varit gifta nu i 4 år alltså. Och, ja, älskling, eller hur? Vi stöder och skiljer oss åt.